Nu ser alla problemen för din mannen. Kursen. Man vill ju slippa socialbidragen. Kursen. Bara man klarar sin månaden nu. Kursen. Har inga vorten. Kursen. Har inga vorten. Kursen. Nu ser alla problemen för din mannen. Kursen. Man vill ju slippa socialbidragen. Kursen. Bara man klarar sin månaden nu. Kursen. Har inga vorten. Kursen. Har inga vorten. Telefonboken. Jag måste ringa, det är tomt i plånboken. Ingen som har cash för de knarkar och super upp dem. Fråga mig samma sak, ingenting jag kan ge dem. Jag är själv pankron och fogdens existensminimum. Alla vänner tillsammans går vi igenom. Socialbidrag, försörjningsstödet för bostad. Måste man vara kriminell för överlevnad. Sälja massa droger, syssla med häleri. Fucka staten, stå där och låtsas vara ärlig. Utan någon moral, absolut ingen etik. Fattigast problem, så du vet du som är rik. Moderater, kapitalister har inget pris. Tankar på semester, lyxhotell i Paris. Vad har vi? Tur om vi kommer över den finska gränsen. Närmaste vi kommer semester är ju fängelsen. Kursen, löser alla problemen för din mannen. Kursen, man vill ju slippa socialbidragen. Kursen, bara man klarar sin månaden nu. Kursen, har inga vorten. Kursen, har inga vorten. Kursen, löser alla problemen för din mannen. Kursen, man vill ju slippa socialbidragen. Kursen, bara man klarar sin månaden nu. När alla cashen har tagit slut och du känner efter i fickan desperat efter lyckan. Framtiden hinner i kapp när du tänker dig. En kartonglåda i city som väcker dig. Vad vill du göra med ditt liv? Kan du känna dig nu? Vill du vara kvar i samma stil? Kan du vända dig nu? Klart jag kan, men musiken ligger i fokus. Så många som bara ger upp för allt går emot dem. Kan du låna mig cashen? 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 Cashen löser alla problemen för din mannen. Cashen, man vill ju slippa socialbidragen. Cashen, bara man klarar sin månaden nu. Cashen, har inga vorten. Cashen, har inga vorten. Cashen löser alla problemen för din mannen. Cashen, man vill ju slippa socialbidragen. Cashen, bara man klarar sin månaden nu. Cashen, har inga vorten. Cashen, har inga vorten. Lilla flickan som har cash utan att jobba. Ting ting ting, snälla pappa betalar. Lilla pojken som har cash utan att jobba. Ting ting ting, hej mamma betalar. Fuck that. Hellre tjollar jag än lånar. Fuck that. Hellre taggar jag och rånar. Omoget tänkande, jag vet men jag är pank. Överkasserade konto, får ingen lån från min bank. Men som man bäddar får man ligga på akord. Ja visst, jag vet, jag smakar kriminalvård. Häkten, behandlingshem, sluten ungdomsvård. Fotbojan, då knipsar mig nu i vård. Skulle jag samlat på mig under mina tonår. Ekonomiska straffet kommer alltid bestå. Skyll dig själv. Jag vet men vart är rättvisan. Systemet målar bara fram en orättvisa. Cashen löser alla problemen för din mannen. Cashen, man vill ju slippa socialbidragen. Cashen, bara man klarar sin månaden nu. Cashen, har inga vorten. Cashen, har inga vorten. Cashen löser alla problemen för din mannen. Cashen, man vill ju slippa socialbidragen. Cashen, bara man klarar sin månaden nu. Cashen, har inga vorten. Cashen, har inga vorten. Kan du låna mig cashen? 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 Cashen löser alla problemen för din mannen. Cashen, man vill ju slippa socialbidragen. Cashen, bara man klarar sin månaden nu. Cashen, har inga vorten. Cashen, har inga vorten. Cashen löser alla problemen för din mannen. Cashen. Vart är världen på väg? Vilket håll snurrar jorden? Lyssna med era hjärtan nu. Lyssna nu. Hur fungerar systemet? Vart är samhället på väg? Vad gör vi på jorden om 200 år? 300 år? Vad gör människan? Måste sluta förstöra för sig själv. Vi måste se problemen så vi kan lösa dem. Ni där ute som bestämmer. Tack så ryck upp med. Klock 44, 2005. Alla
som faller offer på gatan. Till alla själarna som kidnappas av satan. Till alla missbrukare, till alla hemlösa. Till alla AIDS-barnen som måste födas. Heroinister som byter nåla stup i kvarten. 13-14-åringar hänger i pundarkvartar. Sorgen och hatet, vad fan händer med kärleken? Vem vänder misären, skapar den nya världen? Med svälten, våldet, krigen här på jorden. Knarket, kriminaliteten, alla morden. Jag frågar just dig, du som lyssnar på låten. Känner du för dem eller skiter i vad som kommer sen? Vänder kappan mot vinden och stänger grinden. Alla nonchalerar och bara vänder på kinden. Mitt hjärta dunkar smärta som aldrig förr. Kommer man vara vilsen i sitt hjärta tills man dör? Så många människor som bara glömmer bort. Ser du krigen idag? Du